Ingrid Skrivelius blev 1960 den första kvinnliga reportern på Aktuellt i Sveriges Television. Ingrid Skrivelius hade börjat sin bana som volontär på Värmlands Folkblad 1938. Det var ett jobb som hon fick tack vare sin pappa som var kommunalpolitiker och hade kontakter i tidningsbranschen. Hon kom sedan att vikariera på ett stort antal tidningar över hela landet innan hon 1958 fick anställning på Sveriges Radio. Ingrid Skrivelius gick sedan över till Sveriges Television och fick bland annat en TV-utbildning vid ITV i London, men hade redan 1960 och börjat på Aktuellt. Tre år senare fick hon uppdraget att bevaka mode i Paris och därmed startade Lilla Journalen som under flera decennier var ett uppskattat program med en blandning av stort och smått, mode, mat och skvaller. Inslag som inte fick plats i Aktuellt blev stommen i det nya programmet. Aktuellt-redaktionen abonnerade nämligen på dagligen per flyg levererade filmer med nyheter från Frankrike, England, USA och Fjärran Östern. Det nya lugna, så kallade civiliserade modet är nygammalt och beprövat, men stil, kvalitet och elegans är inte längre fula ord. Den strikta dräkten i tweed, längd vid knät lanseras igen, kappan i jord för utomhus, rusk. Under åren 1969 till sändes Lilla Journalen inte lika regelbundet efter kritik från tidens vänstervindar. Licenspengar skulle då inte användas till moderresor till Paris. Programmet sändes emellertid fortsatt då och då. När Gunnar Arvidsson på Sveriges Television 1973 startade Sveriges Magasin kom Ingrid Schrewelius att även ingå i dess redaktion. 1985 när hon gick i pension och flyttade till Lund fick hon kontrakt med Sveriges Television om att göra programmet Modejournalen fram till 1995, och medverkade även i Sköna söndag. Efter att hon lämnat TV helt föreläste hon om mode och skrev artiklar för kulturens värld. Ingrid Skrivelius avled på Lunds universitetssjukhus efter att ha blivit opererad för cancer i bukspottkörteln. Den första juli 2005 begravdes hon i Lunds domkyrka och fick sedan sin sista vila i familjegraven här på Östra kyrkogården.